Survive the shot to die, nigga. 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 Die, i rimmen i Italien har gjort det i alla fall. Vart i Sverige en del på slutet. Sekaneras av Göteborg en Wally Montianus som har rötterna i Rumänien just. Det är sannolikt anledningen till att vi är med. Han spelar också på galan den 31 mars i Lisebergshallen i Göteborg. Då vann han på P4 över tyska. Obesegrad genom 6 knockout mot Iulian Ilie. 11 segrar och 2 nederlag. 2 knappa på en nederlag har Ilie. Fortsättning på till och Ungar Popovic. Det är Jensen i de vita byxorna. Det är matchen som jag tror att båda kan stå som segrare på något av det. Det är som båda slår hårt och båda är duktiga. Men båda har också defensiva brister i alla fall. Publiken försöker klappa igång de tävlande. Där börjar Jensen hitta rätt avstånd. Det är en oxe som använder sig av känslan. Timing. Släpper ner händerna. Thank you.
Så jag är ute i början.